Så därför tycker jag vi ger Jonas och Arne en applåd och välkommen. Och givetvis välkomnar vi. Nu får ni hålla för mikrofonen när ni går förbi högtalarna. Annars blir det en rundgång som det heter. Just det. Och sen tycker jag vi ska ge Anders en applåd också. Tack! Vad glad jag blir. Jag kan väl säga det på en gång att Anders driver ju en blogg som heter Kapprakt. Ni får fråga honom om sen varför det heter Kapprakt. Där heter jag Anders Kapp. Precis som Jan Arnold här så heter jag. Så han heter Jan Arnold. Jag heter Anders Larsson i folkbokföringen. Men Arne Dahl som författare och Anders Kapp när jag skriver på den här sidan. Kapprakt. Just det. Det är bara... bra metod. Och Jonas däremot är ordentlig. Ja, jag har mitt riktiga namn. Det låter som min är på. Hör ni mig? Då är den på. Hör ni mig? Det är bara du och jag, Jonas, som är vanliga människor. Ja. Varsågoda. Ja, tack så mycket. Men det är jättekul att få ha två sådana här stjärnor församlade här ikväll. Det är riktigt, riktigt skojigt. Jag tror alla, ni känner ju till de här personerna. Så jag tänkte liksom inte presentera dem i någon egentlig mening. Annat än väldigt kort. Jan Arne debuterade 90, så det är ett tag sedan. 8 skönlitterära böcker som Jan Arnold. 4 barndeckare. Ja, de också. Ja. Just det. Ja. Och sen dina deckarserier. Alltså det är ju A-gruppen, 11 böcker. Opkop, lite mera europeiskt, blev 4. 5 i serien om Sandberger och Molly Blom. Och sen i höstas startade din 4:e deckarserien i cirkelns mitt. Ja. Serien heter Nova. Ja, jo, det var också väldigt befriande faktiskt. Ja. Mm. Kul, och jag har hört att det kommer en fortsättning men inte i år. Det är nog en ganska bra beskrivning. Jonas har också en omfattande produktion, började lite senare, 2004. Mm. Och du har två serier som hänger ihop kan man säga. Ja. Den ena, första, var baserad i Sundsvall, ja, med Axberger, eller vad heter han nu? Johan Axberg. Mm. Och sen har du givit ut 10 med bas i Uppsala. Ja. Där du fick en ny huvudperson, hon är psykiatriker. Ja. Och heter Nathalie Svensson. Jag gifte ihop dem där, så Johan Axberg och Nathalie är ju som ett radarpar. Ja, de har blivit det. Och vet att det kommer en 11, drottningen, i höst. Ja, den utspelas här i Sundsvall. Så att du får ytterligare mix mellan de här två serierna. Ja, det blir, ja, precis. Blandar och ger. Ja. Ja. Förutom att du har producerat en massa böcker och väldigt framgångsrik, vad är du, 35 språk eller något sånt där och ett antal miljoner böcker, filmer och... Ja, det har blivit några stycken. Ja. De sa att det har passerat 5 miljoner i världsförsäljning. Jag får väl lita på det. Mm. Ja, du har inte riktigt samma siffror, men det går bra. Nej. Det har gått väldigt bra. Du finns översatt till ett antal språk. Jag har inte, vet inte 10, hur många, 10 språk ungefär. Och 1 miljon böcker. Alltså. 1 miljon? Ja. Då läste jag någon gammal siffra, för de var... Ja, okej. Okay. Ja. Det är ju strålande. Ja. Det är fantastiskt strålande. Men förutom att de är väldigt erfarna, duktiga, framgångsrika, så är de också bägge doktorer. Det visste vi inte, kanske. Fast i lite olika sorters doktorer. Du är doktor i litteraturvetenskap. Ingen idé att komma till mig med ett brutet ben, nej. Nej. Du träffar fortfarande patienter en del av. Ja, jag jobbar en dag i veckan som läkare. Okej, okay. Ja. Du tycker det är kul att upprätthålla professionen? Ja, ja, absolut. Jag är ju liksom, jag älskar mötet med människor och man är på något sätt, eller har blivit läkare i sin person också, så att det vill jag inte släppa. Men det var inte anledningen till att ni en gång till blev vänner, var inte att ni är bägge doktorer. Varför blev ni kompisar? Ja, vi träffades ju faktiskt här i Sundsvall på första deckarfestivalen som var för 13 år sedan, var det, var Lennart. Ja. När det var i
I stadshuset. Så det var då första gången vi träffades. Och sen ja, träffades vi lite mer och det uppstod väl ett tycke. Och så började vi ses hemma i Stockholm och ta promenader en gång i veckan och äta lunch och prata om livet som författare. Det är ju ganska ensamt, vilket ju är också grunden till, eller orsaken till att vi vill jobba tillsammans. Men först blev vi vänner. Och sen efter några år, många år, så tänkte vi, man säger ju ofta så här, vi borde skriva något ihop, men sen bestämde vi oss en dag för att nu gör vi det. Jag tror vi sa att vi borde skriva något ihop i 4 år eller någonting. Ja, okej. Varje gång vi sågs här. Ja. Men sen, prio ett, vi borde kanske skriva någonting tillsammans. Ja. Eller vi borde skriva det här tillsammans. Nej, någonting var det nog från början. Jag gissar det. Var en känsla av att... För det ni landade liksom i, var ju känns för mig i alla fall långt ifrån självklart utifrån era författarskap. Men alltså, kan ni berätta lite grann om resan till... hur länge sedan är det liksom ni började prata på allvar om att skriva? Alltså, vi satte oss, vi bestämde oss en dag bara för att... vi hyr ett kontor och sätter oss tillsammans och jobbar fram en synopsis. Alltså en hela storyn i grund och botten. Men innan jag dess tror att det var, ja, men alltså, just den saken skedde redan innan pandemin, eller hur? Ja, det var det. Stämmer det? Ja. Och så att vi liksom, sen har det ju varit en process dit och den kan ju du berätta. Ja, processen var, eller under de här promenaderna så pratade vi ju ganska fritt om ja, men vad man skulle vilja skriva, vad som saknades i deckarbranschen, liksom en nystart, en liksom blodtransfusion, att liksom börja om som debutant igen och koka ihop något helt nytt. Och sen började vi prata om teman som hade att göra med, ja, med liksom klimatet och sådär. Och så växte ju karaktärerna fram. Så vi hade ju ganska mycket, basen hade vi ganska klar, grundhistorien och karaktärerna. Sen satte vi oss ner och liksom spaltade upp det. Jag tror att det var så här. Hur fick ni till liksom den här, att, ja du säger det, att vi debuterar på nytt. För ni har ju helt och hållet lämnat det ni har gjort. Och ni gör någonting helt annat. Ja, jag tror att det var en utgångspunkt lite grann. Så nu gör vi någonting annat. Vi ska bli en tredje författare. Vi är inte Jonas och vi är inte Arne, utan vi är den här figuren som har skrivit den här boken. Och då blev det någonting helt annat. Jag tror att vi helt enkelt gav oss själva fria tyglar. Liksom. Nu, vad gör vi? Mm. Vi kör igång någonting som blir kul. Och så på något sätt så var det här fusionen av oss två som författare när vi slår oss lösa. Så det kanske var så alltså. Jag blev jättenervös när jag liksom började ana vart ni var på väg. För jag, liksom, jag känner ju inte er, men vi har ju träffats då och då. Mm. Och liksom, ni är bra människor. Frågan om bra människor verkligen ska skriva sånt där. Nej, men det kan man verkligen fråga sig. Men vi kom fram till att vad vi än gör så ska det vara seriöst. Liksom. Det ska vara en seriös ram, det ska bli en riktig bok. Det ska inte bli något slafsigt vänsterhandsprojekt, utan det ska bli en så bra vi kan göra, fast vart det än tar oss. Men hade ni några bilder i huvudet, alltså när de här första diskussionerna om ungefär förebilder eller känsla, eller vart är vi på väg, vart ska vi gå? Vi tänkte mycket ganska liksom tv-serier, alltså spännande thriller som är liksom oväntad. Och mer järv i vändningarna. Vi kunde ju göra vad som helst. Så att säga, och ha... Bröderna Coen har jag sett det nämnas någonstans. Det fanns väl med där. Alltså, Bröderna Coen, Tarantino. Riktiga historier fast jättekonstigt skruvade och lite udda. Bra deckare. Men som man inte riktigt har sett förut. Något sånt. Inga förebilder i text som ni känner att det är? Nej, inte direkt faktiskt. Till skillnad från i vanliga fall då man i viss mån känner att man ingår i en tradition. Eller, i alla fall har jag gjort det alltid med A-gruppen och sådär. Att det var... Det är en tradition. Ja, en tradition. Alltså, vi kan kalla det Sjövall-Valet-traditionen eller någonting. Alltså. Och det,
på något sätt ganska skönt att inte vara där. Det här är inte en traditionell samhällskritisk deckare. Men det är en samhällskritisk deckare. Mm. Fast den är helt annorlunda. Mm. Mm. Jo, men som jag pratade om tidigare, så jag har stött på några försök i den här hyperskruvade text. Men den är ju svår. Den är ruggigt svår. De små försök jag har sett har varit riktigt dåliga. Mm. Den bygger på att vi har en erfarenhet av 40 böcker tillsammans, liksom, tror jag faktiskt. Ja, alltså, vi klarar av att balansera det här. Ja. Och vi känner att vi får och kan göra vad vi vill. Mm. Det var den känslan. Så. Sen måste vi hålla ihop det. Vi måste göra det till en riktigt bra bok. Inte någonting som bara flyter iväg i olika riktningar. Tvärtom, den ska vara ganska tajt samtidigt som den är vild. Mm. Den kombinationen var ganska kul. Den är väldigt wild and crazy. Det är alltså. Och så tog det också 4-5 år att skriva den. Mycket beroende på, vi ligger ju på olika förlag och har olika agenter och sådär. Så det var mycket maktspel. Vem skulle ge ut det här och hur skulle det gå till och sådär. Så ja, ni ger ju ut det på ett tredje förlag. Den hade helt enkelt legat på is och mognat på ett sätt som... Alltså jag tror inte någon av alla mina, som du sa, vad det nu är, 28 böcker, har legat och fått mogna. 35. Nej. Ja, eller var det nu? Ja, skitsamt. Ja, visst. Ja. Nej, om vi räknar på barndäckarna. Ja, men så att... Det är ett riktigt långkok. Det är unikt för oss båda två, alltså att ha fått 4 år på oss och liksom jobba med en bok. Om man har haft den i huvudet hela tiden så har man ju kommit på... saker. Man kommer på saker som passar i den här boken hela tiden när man är ute och rör sig och ser saker som händer i verkligheten. Så då stoppar man in det där, någon mening här och där, någon referens och sådär. Så att den är ju väldigt mättad. Och jag känner att de börjar nu titta här på oss och säga, vad handlar den här boken om? Ja, ja. Vi kommer dit. Men referenstunt är det. Ja. Det är allt från Harry Potter till Platon till Don Quixote till allt kommer jag att snubbla på. Men du är bara en alltså, ja, men jag tycker det är jättebra att som läsare så och så ser jag er framför er, så ser jag de här herrarna ha fantastiskt roligt. Mm. Alltså det liksom känns som att alltså när man kommer på idén med en rullstolsbunden galning med en trimmad elrullstol som forsar fram på gatorna i Stockholm. Bara komma på den bilden. Den är ju fantastisk, den är underbar. Och det finns massor med sånt som liksom måste... Han sitter också i Svenska Akademin. Kan ja. Vi återkommer till honom strax. Okej, den är helt crazy, men det är okej. Okay. Ja, ja. Den här gången liksom. Vi känner, följ den idén liksom. Det finns andra grejer. Han heter Stagnelius i efternamn. Bara en sån sak. Ja. Så bor han i en specialbyggd husbåt i Strandvägen. Men han är väldigt motvalls. Så han hissar Jämtlands flagga. På 6 juni. Ja, boken börjar nationaldagen när kungen och hovet far förbi. Och alla svenska flaggor. Men Lennart då, som han heter, hissar Jämtlands flagga och firar Jämtlands national. Och dit kommer då huvudpersonen Tom Borg med skrivkraft. Just det, men nu har vi liksom närmat oss bara en liten grov ram. Ungefär vad handlar det här om? Ja, alltså grunden är, och vi tyckte att det kunde vara lite intressant, som två erfarna författare med jättemycket rutin från författarvärlden, förlagsvärlden, agentvärlden, så tyckte det kunde vara kul att börja där. Hur ser författartillvaron ut? Hur ser den vanliga vardagen för en författare ut? Och hur ser den ut om författaren dessutom har förlorat förmågan att skriva? Så vi vågar oss på att använda en författare med grav skrivkramp i huvudrollen. Han heter Tom Borg. Och han lider sedan 3 år tillbaka av akut skrivkramp. Och han är världskändis. Han är vår största författare. Han har legat på New York Times bestsellerlista i minst ett halvår. Ja. Högst upp dessutom.
Så den, han är en gammal stjärna. Monumentala succén har lett till att han får skrivkramp. Hans senaste dunderhit heter Big Bang Blues. Ja. Vet ni att det är ett indisk rockband? Nej. Nej. Ja. Jag slår upp allt. Jag söker referenser i allt. Ja. Ja, det borde vi faktiskt. Ja. Och norra Indien. Ja, okej, okay, norra. Mm. Big Bang Blues. Och den har spelats, den här filmen har kommit ut. Och wow, det är, cool. Ja. Nej, men han har skrivkamp och sen går han då till Lennart på husbåten. Och Lennart ger honom rådet. Du måste lämna ditt skrivbord. Du måste ut i verkligheten för att göra research. Och Tom Borg, han har bara en skiss om en scen om ett mord på en svartklubb i Stockholm. Och sen under lite märkliga omständigheter efter en sån här kväll på Akademibokhandeln i Stockholm så blir Tom lockad till den här klubben. Och där blir han då vittne till det här mordet som han just håller på och skriver om. Och han blir inte bara vittne till det utan han blir även misstänkt för mordet. Mördaren trycker hans hand runt pistolen och tar vapnet och flyr. Och sen får han ett sms, eller ett MMS med en bild på vapnet. Så han inser att någon försöker sätta dit honom för det här mordet som han just håller på att hitta på. Och han inser att han måste fly för att rentvå sig själv för ingen kommer att tro honom. Så det, och sen blir han jagad då av polisen och i boken. Och då kommer skrivlusten tillbaka. Så han börjar skriva på den berättelse som han själv är med i. Att han är jagad både i verkligheten och fiktionen. Jag känner att jag måste stoppa honom när som helst. Ja, jag avslöjar för mycket. Men, ja. Ja. Men det är alltså det är bland mycket annat en metaroman som man, i berättelsen rör sig i olika skikten. Ja, så att den handlar ju lite grann om den bok som han just befinner sig i. Så att säga, så att det är en, Tom Borg skriver den här boken medan han är i den. Det är lite coolt. Det är lite coolt. Och så jagas han av då den supersnuten Olivia Wolf som är, hon är en MMA-fightande supersnut som har ett grönt och ett blått öga. Hon är nämligen tvilling med sig själv, vilket man kan vara om man har tetragametisk chimerism. Ja, det finns ett sånt tillstånd där man. Hur hittar ni det? Nej, jag är ju läkare så jag känner till det. Men lever man i tvåäggstvilling tidigt så kan den ena cellen äta upp den andra. Och då får man liksom två uppsättningar DNA. Det är därför vissa kan ha olika färg på ögonen. Man kan se också vargar och katter som har det. Då har man liksom två genom inom sig. Så hon är sin egen tvilling. Vilket helt enkelt betyder att det har varit två tvillingar. Alltså en tvåäggstvilling. Ja. Rätta mig om jag är fel nu. Men i mammans livmoder. Ja. Men en av dem har så att säga ätit upp den andra. Ja. Så är det. Så hon har ett grönt och ett blått öga. Och på fritiden så spör hon då upp. Hon är MMA-fighter på hög nivå. Så hon spör upp våldtäktsmän som har gått fria. Och den andra halvan är ju en trebarnsmamma som sköter sin familj och sitt polisjobb. Och gift med Peter Wolf, Peter och vargen, som också har sina speciella egenheter. Ja, men hon jagar då Tom Borg. Hon leder den här jakten på den här mordet på den här svartklubben. Mm. Och deras barn är tillsammans, det är två 15-åringar som visar sig vara tillsammans. Det är en liten komplikation. Ja. Den misstänkte och polisen har två 16-åringar är tillsammans. Så att det gör det lite komplicerat. Det blir lite gemensamma middagar och lite sådär, ja, privata. Lite plågsamma gemensamma middagar. Ja. Så att, ja, men grejen är väl lite grann att det händer grejer hela tiden. Det är en slags enorm energi i den här boken som vi nästan var lite oförberedda på. Att det skulle komma en så pass kraftig urladdning. Och den här typen av böcker så måste det, alltså en given komponent är en stor konspiration någonstans. Den måste ingå. Ja. Mm. Och så väldigt tidigt i något kapitel så möter vi mannen med det hängande ögonlocket. Mm. Som är anonym. Men tycks ha koll på allt. Och är omgiven av schackreferenser. Spelar ni schack? Har spelat en del schack, men inte på någon som helst nivå. Men den här mannen är uttryckligen en stormästare. Ja. Och har väl rötter i ett land där
mycket schack spelas. Ja. Mm. Så han styr lite grann Toms berättelse, kan man ana. Och det handlar ju lite grann om, i förlängningen handlar det ju rätt mycket om vem har makten över ordet? Vem bestämmer den myt som vi alla följer eller det narrativ som vi alla följer? Så att det finns en så ska vi kalla det, seriös kärna i det här lite vilda. Mm. Ja, det finns. Det växer ju in, och klimatfrågan växer in en del också. Serien heter ju True Fiction, och det är en spegling på fake news. För idag är det ju så att fake news, ja, men vem är det som styr berättelsen om vår tid? Vad tror vi på? Och det, vem är det som är skaparen? Det är väl liksom huvudtema. Ja, vad gör vi i en värld där det inte finns någon sanning längre? Allting är bara åsikter. Det är lite så. Det är den allvarliga biten. Ja. För att vi behöver inte bry oss om det. Nej. Lennart Stagnelius, han är ju faktiskt... Vi har ju Olivia och Tommy, liksom två, vad ska jag säga, huvudpersoner på något sätt som balanserar varandra. Ja, Tom jagar de som har försökt sätta fast honom, och Olivia jagar Tom. Så kan man och säga. Olivias dotter och Toms son är ihop och har också sin egen agenda. Håller också på, har också någonting för sig. Ja. Såklart, ja. Vi ska se hur Tom blir. Han vet ju, han har sett den här Olivia, han vet att hon är polisen som jagar honom. Och så plötsligt en dag ringer det på dörren. Och då tittar han ut genom tittögat och ser de här två olikfärgade ögonen. Han vet ju inte att det är hans sons flickväns mamma. Han tror att han är gripen av polisen. Och hon ska bara hälsa på. Lite familjärt sådär. Den chocken känner då är ganska kraftfull. Ja. Men Lennart Stagnelius, han är ju, tycker jag, den mest älskansvärda figuren i det här. Ja, det måste man nog säga. Han är alltså akademiledamot. Åker omkring i en trimmad rullstol. Bor i en lätt lyxig och överutrustad båt. Ja, längs strandvägen. Liksom, den är väldigt udda. Så han brummar ner för sin ramp ner på gatstenarna, så kör han fram där liksom studsande och kör mot det stora förlaget där han ger ut sina dikter. Han skriver 5 ord om dagen. Aldrig mer, aldrig mindre. Han skriver 5 ord om dagen. Men det är väldigt precisa ord. Och så har de faktiskt samma förläggare. Cecilia Oxenstråle. Ja. Draken. Ja. En skrämmande förläggare. Har hon några förebilder? Hur många som helst. Ja, men det är det där kravet på produktion, och du måste följa upp den här succén. Och varför byter du serie? Varför tog du livet av din gamla hjälte Nick Castillo? Det är lite som Sherlock Holmes. Varför tog du livet av Sherlock Holmes? Den här nya boken tror vi inte riktigt på. Ja, men det finns ju likheter, men inte av någon person, men av resonemanget, kan man säga. Nej, det är inte någon person som är porträtterad, men det är en institution, kan vi säga. Ja. Så hon är en hård förläggare, helt enkelt. Mm. Och han har inte lyckats skriva någonting utom en enda sida, och den är ganska dålig på 3 år. Ett blodigt mord i en jacuzzi på en olaglig klubb. Ganska svag. Svag liksom. Ja. Hennes största framgång är de 101 bästa kaféerna i Stockholm. Så att ja, hennes coffee table bok. Ja, precis. Ja. Den är tung och stor, men den kommer att spela en stor roll i berättelsen. Ja. Ett av kaféerna dyker upp där. Så. Ja. Det finns liksom inga detaljer nästan i den texten som är helt meningslösa. Man kan hitta någonting i nästan allting. Ja, det var roligt. Den är liksom späckad. Vad heter hans rullstol? Den heter Rosinante. Naturligtvis. Och den som inte vet vad det är får googla upp det, som han skriver. Eller säger själv, Lennart. Men det är alltså, ska vi avslöja då, det är Don Quixotes häst. Den här som är lite knackig och loppäten i Don Quixote. Så att han ställer kravet att för att svara på vad det är, så
så måste ni läsa hela Don Quixote. Mm. Som är så här tjock. Nej, så tjock. Nej, men, men den är ganska stor. Nej, men det är sån här lek liksom. På vilken stol sitter du i Svenska Akademin? 9¾. Ja. Mm. Ja, och barnen skrattar. Och de vuxna. Ja, det där är det Harry Potter. Det får ni leta. Samtidigt är det inte viktigt för storyn. Alltså, alla de här små detaljerna är liksom... Nej, men det är väldigt mycket underhållande på vägen. Ja, det är ju... Det är ju ja. Men det är inget som stör den spännande berättelsen. Nej. Det är lite som filmen Jagad med Harrison Ford, fast uppskruvad till 7, så han är jagad. Och, ja, ja, men det är, det är liksom det är lite referens också, kan man säga. Rimlig jämförelse. Ja. Så att det inte låter... Det är inte... Ja. Nej, nej, han är ju jagad. Han är ju misstänkt. Det är en ganska enkel huvudberättelse ändå, på något sätt. Han är jagad och måste bevisa sin oskuld. Ja. Men med utrymme för en massa roligheter. Ja, ja. Mm. Lennart är dessutom, han den här rullstolsbundna akademiläkaren, är en kvinnornas man. Han förför kvinnor på löpande band. Mm. Den är ganska viktig som en brudmagnet, den här rullstolen. Ja. Det funkar. Är det några som har frågor på boken? Alltså det är, som jag har förstått, är det Wild and Crazy där. Det är fantastiskt roligt att läsa. Det är helt underbart. Nej, men vi kan också lägga till där om enda gången Tom får röra Lennart, det är när han hjälper honom på med sina stödstrumpor. Så att han är inte den klassiska brudmagneten. Kan nej, nej det så. Kan man inte säga. Men effektiv. Ja. Ja. Så att... Ja, nej, men som sagt, det finns säkert frågor att ställa om själva handlingen. Ja, om boken. Alltså, jag vet, jag har några frågor till också. Men är det någon som har några funderingar på själva boken? Ja? Jag har läst boken och läst ut den idag. Mm. Och jag vill säga att det är ett mästerverk. Jaha, tack. Det bästa ni har skrivit tillsammans. Jag är inte så imponerad. Tack. Ja, vad roligt. Men, en fråga. Ja. Det verkar väldigt kul när ni skrev boken. Ja. Ja. Hur gick det till? Friggade ni varandra då att titta på den ena mer galna saken efter den andra? Ja, i stort sett tror jag att man kan säga det. Alltså man ser, vi skriver kapitlen, ja, vi delar upp lite grann sådär. Och så sitter vi med ett gemensamt dokument, det kallas Google Docs. Alltså man kan se den andras närvaro i texten. Man ser hur han håller på att skriva någonting. Mm. Dumt liksom. Mm. Och så börjar man radera det. och det har vi gjort båda två lite grann. Men det innebär ju att vi får ett kapitel. Vi ser möjligheterna för någonting. Både seriöst och lite wild and crazy. Och sen så driver det i båda de här riktningarna. Och så får han ta över. Och så kör han och så kör jag och så kör vi lite så här. Och då hamnar vi i någonting som faktiskt är en tredje författare. Det är inte Jonas och det är inte jag, utan det är någonting annat. Och den är ganska vild och lössläppt, den här författaren. Som vi så att säga kan vara utanför våra respektive serier. Jonas lite begränsad av Nathalie Svensson-serien. Mm. Utan att det är dåligt på något sätt, men den har ett visst regelsystem. Form, ja. Och samma med mig, jag söker nya grejer. Nya Nova-serien för min del har varit en fantastisk grej att jobba med. Men den är ju mycket mer seriös. Alltså det här är seriöst också, men inte på samma sätt. Nej, men alltså jag tror att alla här har ju läst med författaren. Och ni kommer inte att känna igen någonting. Alltså. Det går inte att känna igen. Nej. Jag tror inte det finns... Nej. Nej, kul. Och det här tack. Ja, men var jättekul att höra verkligen. Och så det här med att man vill vara rolig, för jag vill ju testa, då har jag liksom någon som kommer att läsa det här direkt. Så då vill man ju liksom vara rolig inför Janne, så alltså man får en direkt respons på det så att säga. Och så vet man att det är ganska fritt. Är det inte kul så säger han det och tvärtom liksom. Så att man vågar ju liksom
tar ut svängarna på ett sätt som man kanske inte gör annars. Eller, ja. Ja, men så är det. Det kan väl vara så att vi har lite olika typer av humor så där också. Så att ibland så blir det... Jag twistar lite grejer med så här, så det blir lite skevt och konstigt. Och Jonas är lite mer rak kanske i sin humor. Och det, båda de här två funkar väldigt bra. Ja. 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 Tack. Oh ja, det är det. Det finns ju alltså, rent språkligt så finns det delar här som skulle vara förfärliga i vilken annan bok som helst. Mm. Alltså ganska bombastiskt emellanåt. Mm. Man tar i och sådär. Det, så i normala böcker så skulle det, sågas direkt av en vettig redaktör. Ja. Men i det här sammanhanget så passar det väldigt perfekt. Det finns ju förutom att ni har referenser som ni hämtar in från alla möjliga håll. Mm. Så är ju det här också ett referensverk. Ni har, det finns ju alltså citat att plocka från er text som förtjänar att vandra vidare. Ja, det vore ju jättekul om det blev så. Och jag hörde, alltså, evolutionen i en förälskelse tyckte jag var underbar. Ja, just det. Precis. Man får lära sig vad evolutionen har skapat av våra förälskelser, vilket regelverk som gör. Den är jättesnygg. Ja, fint, tack. Frågor om boken? Japp. Yep. Både och. Ja. Alltså det, vissa grejer finns redan från början. Att man har... Alltså det finns ju spänning som byggs upp på olika sätt. En byggs upp i små detaljer som ökar hela tiden lite grann. Och de är ganska välplanerade. Men sen kan man också skicka in lite små detaljer som... Mm. Här är någonting. Ja, men just det. Vi kan ju använda den på det sättet. Så att det är både ganska välplanerat och ganska improviserat. Mm. Så att det går att kombinera dem där. Och vi måste ju, eftersom vi är två olika författare, så måste vi ha en ganska strikt plan från början. Mm. Synopsis kan man kalla det. Alltså en ganska noggrann berättelse, kapitel för kapitel. Mm. Men sen är vi ju båda sådär, shit, här hittar vi en jättekul alternativ lösning. Och då tar vi den istället. Och så snackar vi med den andra och säger, ja, men om vi gör så här istället. Eller så hittar man något kul skämt i början. Och sen märker man när man skriver liksom 10 kapitel senare. Ja, men då passar det här in igen. Då kan man referera till det där. Och så gör man det. Så att det blir också organiskt att man efterhand, när man skriver, kommer på saker. Så att allt inte planerat. Ja, det är både och faktiskt. Ja, men det är ganska kul för att den hänger ihop. Ja, och det är precis det som jag tycker också är viktigt, att det här är olika. En del av det du frågar om är liksom bara grädde på moset. Det är liksom en kul grej. Mm. När man tar första sidan så är man i Sankt Johannes kyrka i centrala Stockholm. Mm. Och man sjunger en psalm, en helt riktig psalm från Svenska psalmboken. Och en fras i den psalmen är bokens tema på något sätt. En del av bokens tema återkommer. Blåst på mig, skapar vind. Ja, det är skapar vind. Alltså, Skaparen skapar vinden. Så den finns redan i salmen där. Och en del är bara att alltså mera var kul för stunden. Ja, ja. Jo då, verkligen. Det är bra. Fler funderingar på boken. Så tack för den frågan. Den är faktiskt helt motiverad. Mm. Ja. Ja, jag tänker fortsätta lite grann. Du berättar lite grann om alltså, skrivprocess. Mm. Jag tror att Sverige har världsrekord i parskrivare. Så är det absolut. Och jag har ju lärt mig att man skriver väldigt olika par. Mm. Det finns en extrem åt ena hållen. Det finns ju kvar en del såna originalpappersmanus från Sjöwall Wahlöö. Mm. Där de skriver för hand i varandras meningar. Säkert måttligt nyktra och rätt sent på natten. Mm. Absolut. Och så finns det ju par som egentligen inte är parskrivare. Det är den ena i paret som skriver allting. Den andra har en annan roll. Mm. Så det finns liksom extremer. Så är det absolut. Och hur ser ert samarbete ut? Du berättade lite grann om det. Men... Ja, men det bygger nog ganska mycket på att vi är två rutinerade författare och vi vill köra 50-50. Mm. Helt enkelt. Det är inte så att en ska skriva 90% som jag känner till. Några exempel på. 100 finns också. 100 finns definitivt. Även det är jag
nära bekant med. Mm. Men nej, alltså grejen med det här var att vi söker en tredje författare. Mm. Och som ni berättade också, Jonas, att ni började med ett gemensamt synopsis. Ni gör ett gemensamt ramverk. Mm. Har det hållit på resan eller har ni... Ja, man justerar ju alltid kanske, men till 80% håller det liksom. Men sen alltid när man skriver så föds det saker i stunden. Man kommer också på att men det där har vi inte tänkt på, så får man göra om och ändra och backa och lite sådär. Så det är ett av de sista mysterierna i denna genom vetenskapliga tillvaro är skrivakten. Mm. Det händer saker när man skriver. Ja. Och därför så har det varit väldigt bra att ha synopsis. Ja. Men det har också varit sådär att oj, här finns det en bättre väg. Ja. Mm. Och då är det naturligtvis inte så att en synopsis är en absolut enhet som man inte kan rubba. Nej, men det finns ju också där en väldig skala mellan olika författare. Absolut, en del hatar ju verkligen synopsis och tycker det är kvävande. Mm. Skriver organiskt, skriver första bokstaven och, sen, och fixar det. Och en del skriver alltså, oerhört synopsisstyrt. Alltså, allt är klart och så sitter man bara och skriver sen. Mm. Särskilt de som kommer från tv-serier, film kanske som blir... författare sen, om jag får säga så, är ganska styrd av den så kallade storyboard där man har nästan tecknad film över hela tecknad serie. Liksom. Mm. Å andra sidan kan det vara som Ian Rankin till exempel som säger att han har aldrig någonsin skrivit ett synopsis utan han kör bara igång och ser vart det tar väg. Stephen King säger ju det, att det är synopsis är bara för amatörer. Precis, det kan ju vara... Så vi är amatörer. Ja. Ja, men det finns ju skolor, det finns ju hur många skrivarböcker som helst. Och skrivarskolor som helst. Ja. De lär ut väldigt olika saker. Och egentligen så är det så, alla de där skrivarskolorna skulle kunna sammanfattas med en enda mening och egentligen. Det är hitta din egen väg. Ja. Eller var begåvad. Ja, det är också det som är så skönt. Kanske det också. Skönt med en bok, för den är ju ett slags facit. Alltså, nu är den här, nu finns den här vägen dit, eller vem som har skrivit den, kanske, det spelar ingen roll. Eller den är liksom, navelsträngen är klippt, här är boken. Sen hur vi har jobbat, det kan ju vara, det är ju intressant kanske på ett annat plan, men det här är ändå... Facit, men ända in i kaklet har vi ju ändrat på saker och ting och sett till att det blir bättre om vi har en parallellisering av den där scenen lite senare mot slutet. Ja. Johannes kyrka kan återkomma, kan fixas till. Så att man ändrar hela tiden och komponerar egentligen hela tiden. Och det har varit en kul grej. Ja, men det är liksom, men det du säger också, det är som jag mött många gånger när man pratar med författare, den här väldigt definitiv händelse. Ja. Framförallt om en fysisk bok som är tryckt. Nu går det inte tryck. Liksom. Nu är det läsarens egendom. Nu är det inte min egendom längre. Ja. Och särskilt om man då har hållit på och halvskrivit på den här boken i 4 år. Mm. Ja. Och så är det bara poff, så är det stopp. Ja. Vi fortsätter ju egentligen att skriva på den hela tiden. Ja, men där hade kunnat vara... Ja, men... Vi säger ju det apropå det där med att en förälskelse håller ju i sig 1,5 år. Det finns ju liksom vetenskapligt bevisat så. För det är tillräckligt att man ska träffas och alstra barn, så att säga. Och då står det ju i boken här att men det är ungefär lika lång tid som det tar att skriva en roman. Men i vårt fall var ju liksom då graviditeten 4-5 år istället. Ja, det var lite elefantgraviditet. Elefant. Men den, alltså, om jag har förstått det rätt så har den här processen, även om den har varit rätt lång, också varit energigivande. Jag skulle säga att den i stort sett hela tiden har varit energigivande. Vår process. Sen den yttre processen har varit lite energiskälande. Men vår process har varit positiv hela tiden. Är det någonting i den energin från den processen ni kan ta med er hem till era... normala serier. Det känner man ju. Jag skulle nog säga att jag har gjort det. Lekfullheten, inspirationen och vetskapen om att man får syssla med det här roliga. Mm. Samtidigt är det skönt att skriva själv och bestämma allt själv. Men sen lär man sig av varann och blir väl förhoppningsvis en bättre författare. Mm. Alltså, man kör ju ändå på i sitt eget race med sin egen serie. Det är ju ganska många som har blivit lite överraskade över den här konstellationen, Jonas. Jag vet inte riktigt
varför, men det är väl för att vi ändå har skrivit relativt olika typer av böcker. Och att vi har hållit på så länge. Och sen kanske att vi två män, det är ganska ovanligt att två manliga deckarförfattare samarbetar. Det finns ju fler kvinnliga par, eller man och kvinna. Sådär, så att, ja, det kanske är så att den här, nu är det ju de klassiska författarparen, förutom Sjöwall Wahlöö då, är ju Kepler. Manliga från början, alltså Roslund Hellström. Och så. Eller Keplers man, gifta par. Liksom. Ja, då är det lite mer Sjöwall Wahlöö alike. Liksom. Men två medelålders män som träffas och låt oss kalla det medelålders. Och där den ena är lite kompisar så där, är ju ganska. Och där den ena inte är tv-kändis. Det finns ju många par där en är känd och sen är det en liksom riktig författare så där. Inga namn nämnda, men födelsedag eller något sånt där. Ja, kanske. Något sånt. Ja. Ja. Jo, det tror jag är en förutsättning. Till och med viktigt, alltså till och med fundamentalt. Alltså, annars hade det varit svårt. Man ser, alltså man kollar på sina kompisar i den här världen. Kollegor. Och man känner, kollegor. Så känner man ju jättemånga. Men det är väldigt få som man kan tänka sig, den här skulle jag kunna skriva med. Liksom. Ja. Det måste vara någon som inte har några chips on your shoulders. Ja, för det är ju också, alltså det är ju, jag har ju skrivit professionellt hela mitt liv, men som journalist med hela laget. Det som förvånade mig väldigt mycket när jag kom ut i den världen, framförallt när jag började bli chef, det var hur många människor som har problem med sin text. Alltså sin personliga förhållande till sin text, fast de är betalda skribenter. Det borde man liksom inte ha då. Då borde man kunna diskutera, det där är fel, det där är dåligt, det där gör det bättre. Men det kan vara jättejobbigt. Och det gäller ju också författare. Ja. Att en del är jättekänsliga och en del är inte alls. Och vi är väldigt prestigelösa, ska jag säga. Vi ser, ja, men liksom vi har. Det är möjligt att det hade varit annorlunda efter 2-3 böcker. Då var vi känsliga, var man jättekänslig och varje beröring av texten var väldigt sådär, aj. Personlig. men så är det inte längre, utan man har blivit proffs. Mm. Och boken blev liksom huvudperson i, alltså, den skulle bli så bra som möjligt. Och vi hade inte, vi har ändå samma idé om vad en bra historia. Ja, kollar man på vår smak, alltså sen att vi skriver lite olika och sådär. Men om vi kollar på vår smak och vad vi gillar för tv-serier, böcker, så är det ganska lika. Så vi har den kanon som vi har att jobba med, eller vad jag ska kalla det, är lik liksom. Sen att vi själva skriver lite olika typer av böcker och har olika stil har bara varit bra för det här projektet. Vi har liksom olika, man kan säga, verktygslådor, men vi är ändå överens om hur huset ska se ut som vi ska bygga liksom. För det mesta. Bra sagt. Ja. Men hur ni ska fortsätta, det framgår ju, annars skulle man inte hitta på ett serienamn överhuvudtaget. Men man kan ju fortsätta på väldigt olika sätt. Jag tycker att något av det mest fascinerande jag stött på senare tid är, vad heter hon då? Lisa Kristensson. Vet du hon det? Hon har skrivit en trilogi som är en trilogi där alla tre delarna är inom olika genrer. En skönlitterär, en psykologisk thriller och en spionroman. Sista säkra och vad det heter. Hur hänger de ihop? Ja, men det är nästan att spoila. Okay, Men det är väldigt läsvärt, det är kul. Alltså men det är utefter, man kan göra serier på olika sätt. Det kan vara tematiska, de kan bygga på en huvudperson, de kan bygga på en plats. Eller, Ja, men exakt. Och den frågan har vi ju precis just nu brottats med när vi har börjat diskutera nästa bok. Den har ju funnits en nästa bok, liksom, för vi vet ju att vi ska skriva åtminstone en trilogi. Det är klart, liksom. Så ni vet vad ni har att vänta de närmaste åren. Men hur gör vi det? När jag skrev Berger och Blom till exempel, så valde jag att hålla de tre första böckerna i den serien som en tight trilogi. Och sen släppte jag de två senare lite mer grann. Skulle vi göra så, eller skulle vi ha lite mer sådär att nu blir det ett nytt fall för Olivia? Liksom. Tom, författaren, försvinner ut i periferin lite grann. Polisen blir huvudperson. Är det det vi vill? Nej, vi vill nog ha kvar båda två.
Det är väldigt spännande med Tom som liksom har tvingats skriva en viss bok trots att han inte vill det, så att säga. Ja, så kan man kanske sammanfatta. Det var en spoiler, alltså det, så glöm den. Karaktärerna är kvar. Vi älskar karaktärerna. Och jag tycker själv det är kul att följa personer genom liksom serier. De viktiga karaktärerna kommer att finnas. Så därför har vi bestämt att det blir som en fortsättning, så att säga. Det blir Jag funderade också på liksom om man skulle kunna ha en serie byggd på en attityd. Ja, men exakt. Att andra människor och sådär. Men True Detective, liksom, om man säger så. Ja. Alltså att man bygger en helt ny story med nya karaktärer, men med samma atmosfär, kanske. Nej, vi kom fram till att vi vill gärna möta de här karaktärerna igen. Vi gillar Tom Borg. Han är ganska tom. Han är en ganska tom Borg i början av den här boken. Han har byggt upp ett försvar runt sig själv. Vet du, man kan översätta Borg till engelska. Stronghold är en översättning till engelska. Stronghold är varumärket på ett klädesplagg som Toms exfru ägnar sig åt. Ja. Typiskt sån här. Ja. Och därför, som han har varit modell för dessutom. Ja. Och därför har han behållit sitt efternamn Borg trots att de är frånskilda. Ja. För att det betyder. Men det är liksom bara symptomatiskt för den här texten. Det vimlar av sånt. Ja. Nej, men karaktärerna är kvar och med dem lite av backstoryn, men som det verkar nu, det blir inte lika mycket metanivåer så. Och, men ja, det blir en riktigt bra vild, tror jag. Thriller med mycket thriller. Humor. Ja. Med humor intakt. Man kommer känna igen sig, men ändå inte. Liksom. Så jag tror att de som gillar den här första, det vill säga alla här inne, kommer att gilla boken också. Ja. Nej, och den är ju faktiskt någonting så extremt ovanligt som originell. Det är sällsynt man träffar på en originell text. Tack, det är verkligen tack. För det var nog målsättningen. Liksom. Ja, men nu gör vi någonting som vi inte har sett förut. Ja. Mm. Nej, det är som sagt, man kan känna igen det från filmvärlden, men som text känner man inte igen den. Det finns sådana som kan vara lika utflippade, men då är det inte riktigt inom den här världen överhuvudtaget. Nej. Det är väl kombination av utflippadhet och ett seriöst. Ja, någon sorts kärna som är. Den är ändå grundad i vardagen liksom, med lite familj, alltså sådär. Alltså den har ju fötterna på jorden på ett sätt. Ja. Men utom när man gör en elbow twist heter det. Spinning elbow heter det. Ja. Då har man inte fötterna på jorden, då dansar man nästan. Ja. Roterar. Katastrofala resultat. I den här stilen så kommer armbågen ut där. Och så försvinner min näsa. Ja. Det får man lära sig också. Mest effektiva slagen inom MMA då, som polisen Olivia ganska Wolf hemskt ägnar sig åt. Ärligt talat. Ja. Men hon ägnar sig åt det och spelar en stor roll i historien också. Mm. Som sitt alter ego. Ja, sin andra tvilling då. Nu tänkte jag avrunda, så men är det någon som har några frågor så har vi har ingen panik alls. Nej, fundera lite, för att det är som sagt en bok som ni kanske inte har läst förut. Det kanske är det där lilla hålet i bokhyllan som ni inte har. En bra insäljning. Ja. Det är väldigt roligt. Ja. Tack så jättemycket för det. Ja. Okej, okay. Tack! Thank you. Thank you.